Och vi startar dagens kval- och premielopp om 5 minuter. 5 minuter till start. Kör! Första 500 på de varmblodiga kvalhästarna, 32,0. Första 500 på kallblodiga kvalhästen Ängs Molly i trakterna kring 1,48. Diskvalificerad nummer 5, Sweet Forever, Kai Widell. Första 1000 på de varmblodiga kvalhästarna, 28,4. Och första 1000 på kvalande Ängs Molly i trakterna kring 1,46. Första varmblodiga premiehästen 1000 meter på 1,34.
Diskolisera nummer 4. Amtin, Linda Artursson.